Här pratar vi om saker man bör göra när man har gjort slut. Då en topp 5-lista med dig. På femte plats, där hittade vi slänga fysiska minnen som kläder och foton etc. Fjärde plats, radera från mobilen och de sociala medier. Just det, varandra, så att man inte ser uppdateringar. SMS som att... och bilder och hela tjolahej. Nu snackar vi ordentligt slut här. Ja, skitslut. Precis. Så jävla nu är det liksom tack och hej, jag vill inte veta av dig. Just det. Och det här är en liten parentes. Har man barn bör man spara numret, tyckte Jakob. Om man har barn ihop. Kan mobilnumret. Kan man veta om man är sen till dagis. Liksom. Plats nummer tre. Plats nummer tre. Vems vänner är vems? Jäkla klurig sak. Alltså. Det var inte klurigt för mig. Jag bara tar dem. Utan protest. Jag bara bort med dem. Jag vill inte ha dem. Jag vill inte ha dem. Bort med dem. Han fick ta dem allihopa. Även dina vänner som ni hade gemensamt. Nej, mina närmsta vänner umgicks knappt med honom, så att... Men säg så här, du pratar alltid om det som en, du bara, känns som att du har varit ihop med en person. Nej, jag har varit i två riktigt seriösa förhållanden. Jag var sambo med en utav dem. Ja, jag fattar. Ja. Men då umgicks ni väl ganska mycket med gemensamma vänner, hade de middag. Nej, det var mycket vi träffades genom gemensamma vänner, men han fick dem. Men det var ju ett bra beslut. Då hade ju ni kommit fram till någonting gemensamt. Han ville ha sina vänner, du sket i vilket. Nummer två, boka partyresan. Du vet, den här grejen som du aldrig direkt, fick alltså. Göra. Ja. Fan, du med, även om du skulle vara 40 liksom. Ja, jag drar gärna till Koss. Ja, du går Martin på Koss, jag kan tänka i våra nya kroppar, herregud. Jag vet inte, Koss. Ibiza, faktiskt. Eller gör den där tatueringen. Eller flytta dit du vill. Ja, men det som din partner hindrade dig från att göra. Men då har man ju gjort så jävla generalfel om man låter sin partner stå i vägen för de här sakerna. Absolut. Alltså, nu menar jag, man kan ju inte åka på en knullresa kanske om man är ihop med någon. Det är ju väldigt oskönt. Men jag menar, man borde ju få tillåtelse att åka bort en weekend med några kompisar. Kul. Jag fick inte ens prata med andra killar när jag var tillsammans med mitt ex. Så det första jag gjorde var ju att träffa alla mina killkompisar igen. Ja. Men jag säger som Martin, alltså, man borde, men jag tror det är sjukt vanligt med mycket förbud. Ja, men det tror jag. Det är mer standard än undantag. Men det är såhär, lika mycket som kvinnan behöver känna sig fri i relationen, så behöver ju mannen det också. Det är det man ska sikta på för att få en sund relation, tänker jag i alla fall. Men alla är ju tyvärr inte så sunda som jag skulle önska att de var. Nej. Men partyresa och tatuering då, till exempel. Till exempel. Ja. Och plats nummer ett, lite i spåret som Isabella är inne här på, förutom att det är bara killkompisar, ragga lite bekräftelse. Hör av dig till de här som du liksom haft lite sådär innan. Och det betyder inte att man ska hoppa in i något rebound, för det funkar sällan. Men boosta egot lite. Ja, men precis. Komma ut, få liksom lite syn på vilka finns det där ute. Gud, jag är fortfarande snygg, jag har det. Då dämpas den här liksom ångesten. Men inte hoppa rakt in i ett nytt förhållande, va? Nej, många gör ju det också. Ja, det är jävligt vanligt. Men det handlar om helt andra saker. Men... rebound funkar för vissa och inte för andra. Alltså liksom, sitt inte hemma och bara gråt ihjäl dig, utan se till att komma ut och inse att du faktiskt duger och funkar fortfarande på marknaden. Lite ja, så. Precis. Men man får ju såklart gråta också. Det ska man absolut göra. Ja, precis. Ja. Inte det första man gör. Okej, hej då! Ja, tja! Dagen efter partybilder från Ibiza. Bra tips. Bra tips, Jacqueline. Du är tillbaka igen om en vecka, det ser vi fram emot. Tills dess. Puss, puss. Puss, puss.